Vill du köpa Fifa Coins? Gå i så fall in på fifacoinszone.com och använd min länk i beskrivningen. Eller kanske Fifa Points. Länk finns fortfarande i beskrivningen. Så kolla gärna in den. Hej och välkommen till Fifagamer Girls kanal. Ja, jag tänkte börja en liten snabb vlogg och berätta att jag har gått med i något som heter Freedom. Där man har olika erbjudanden om som man kan tjäna pengar på, till exempel för dem då. Ja, man kan till exempel bli partner med hitbox och grejer och streaming liksom. Och så, ja. Och så även någon gör, eller för i stort sett det mesta man gör så får man betalt för det. Men ja. Och så det finns jättemycket olika grejer som helt enkelt kan kolla och gå igenom och så liksom. Och så använder jag gärna min inbjudningskod, eller en kod eller vad heter, för Freedom då. Länk kommer finnas i beskrivningen helt enkelt. Ja, och det är en jättebra sida för YouTube helt enkelt om vi vill börja tjäna pengar. Jag har YouTube-videos helt klart, så vad det väl nu känner sig om streaming eller YouTube-videos eller vad det nu ni gör liksom. Så det är en jättebra sida liksom. Så det var faktiskt allt jag hade att berätta för stunden, men då gör jag på min kanal och följer på Instagram, så ja, syns vi helt enkelt i nästa video. Ni får så bra så länge. Hej då.